Åh, vilken gentleman. Absolut, så ska det vara. Absolut. Tack för att mycket jag fick välkommen. Komma. Tack, ja. Ingvar. Tack så mycket. Gräsmatta och... Var är vi? Du kan få en ledtråd här. Fårprodukt är vi. Fårprodukt är vi. Nu ska jag se ut som jag inte, vi inte har repeterat det, eller hur? Nej, men Ullevi. Ja, duktigt. Väldigt duktigt. Det är alldeles rätt. Det är Ullevi i Göteborg, självklart. En central plats för alla göteborgare och för väldigt många fotbollsälskare. Och för de som tycker om konserter också, som du. Ja, visst. Så att det, vi är på Ullevi. Det är hjärtat det. Varför är Ullevi så speciellt för dig? Du har jobbat där. Jag jobbade som vaktmästare där en gång i tiden, under studietiden på universitetet, för att tjäna in lite pengar. Jag var nattvakt, jag var, jobbade på tidningen Arbetet, jag var också vakt nere på Ullevi. Så att, nej, det är speciellt, och jag tror att det är speciellt för många unga göteborgare som följde IFK Gais och Örgryte under den tiden, storhetsperioden för många av lagen, när det var en 58-59 tusen människor på matcherna. Det är du. Det är du. Ja, du. Vi sitter här på gräsmattan. Vad ska vi äta nu? Det blir ändå tre rätter. Ja, det blir tre rätter. Mm. Lite ovanligt komponerad, tror jag. Vi börjar med sniglade vitlök. Det älskar jag. Och det tror jag att de här gästerna också kommer att göra. Sen går vi vidare med isterband. Oj! Ja. Det är en favorit, isterband. Riktigt basic husmanskost, enastående. Vi underskattar ibland dessvärre husmanskosten. Och så blir det friterad camembert till efterrätt. Så det är en bra blandning. Alla favoriter. I det här bordet, alla favoriter. Är du bra på att laga mat? Inte ett dugg. Jag tror att jag har aldrig gjort det. Aldrig? Nej. Jag har försökt att steka ett ägg någon gång, men det har varit utan framgång. Jag är ett irritationsmoment i köket, så att, nej, jag har aldrig gjort det. Men har du kokerska hemma då, eller hur? Nej. Hur får du i dig något? Jo då, men man kan ju gå ut också, så kan man, mikrovågsugnen behärskar jag ju. Så att, och det finns ju väldigt många sådana produkter idag som är riktigt goda. Så att, nej, det går bra. Det ser du väl. Och första herren där kunde laga mat, det vet vi inte. Jag vet inte i alla fall. Han var duktig på inredning, vet jag, din första gäst. Du, en fenomenal kille. Oscar Wilde är det handlar om. Vilken tjusig. Han innehar en central position hos mig. Irländare, studerade på Trinity College, bland många övriga ställen. Och var ju en sentensernas man. Kvickhet, rapphet, i korta sammanhang. Inte för många bisatser. Och nej, bländande på väldigt många olika sätt. Och vad hörde den tidens liv, där var han en central figur. Välklädd, förde sig i alla salonger. Och vi ser ju bilder på det. Snygg. Ja, mycket. Så att dessvärre så gick han ju ett tråkigt öde till mötes. Och dör i Paris år 1900, bara 46 år gammal. På ett sjaskigt litet, ja, hotell. Ja, på ett sjaskigt hotell. Men nu har vi hyllat honom här. Hur viktiga är orden för dig? Orden är jätteviktiga. För att orden är ju makt, även om man inte nödvändigtvis i vår tillvaro ska sträva efter makten. Men jag jublar när jag hör goda citat eller bra meningar, bra uppbyggnad, för att det är innehåll i det. Man kan skapa så mycket med orden. Och det gör ju britterna på många gånger ett mycket bättre sätt än vad vi gör. För de har fler ord att ha tillgång till än vad vi har. Men Oscar Wilde till exempel. Jag menar, det finns ju så många historier om honom. Men en när han möter en man på gatan i Dublin. Och så säger den här mannen till honom: Oscar, igår kväll passerade jag ditt hus. Då säger Oscar Wilde: thank you. Briljant. Han vill inte ha in den gubben i kåken. Så det är klart, va? Och med tanke på mitt liv, och som man har skrivit i tidningar och så vidare, så kan man säga så här att bigami är att ha en hustru för mycket. Monogami är detsamma. Och det är också detta geni
som har gett oss de här sentenserna. Men du, förresten då, med tanke på det, är det stämmer att du är kompis med alla dina före detta damer? Ja, det gör det. Hur går det till? Jag tycker inte att det finns någon anledning att inte vara kompis med människor som man en gång i livet har varit så mycket kompis med, som man har levt samman med dem under långa perioder, både i med- och motgång. Att helt plötsligt glömma det från en dag eller en vecka till en annan tycker jag är lite oanständigt. Och då kan man försöka att upprätthålla den kontakten. Och det upptäcker jag att det går väldigt bra. Du jobbar med dem? Nej, jobbar med dem. Jobbar med några av dem? Jo, men alla jobbar ju på sånt. Men jag tycker man ska lägga undan prestige och historia och bakgrund och säga så här: ja, men vad gör vi nu? För vi har ju någon gång haft en relation. Vi har haft ett förhållande, vi har tyckt om det. Av vilken anledning ska vi nu spoliera det? Det är... Kloka ord. Jag är framförallt i de här sammanhangen väldigt klok. Skål för det. Tack. Vi går över till en gåtfull herre. Han känns mycket gåtfull. Ja. Eller? Jo, det är han ju också. Det är Nostradamus. Levde på 1500-talet. Och var astrolog och astronom och filosof och författare. Var i stort sett allting. Född 1503. Men det han är mest känd för är att han kunde spå in i framtiden. Han siade vad kommer att hända. Och gav ut 10 olika böcker som omfattar de 5 århundraden som låg efter hans tid. Och i de här böckerna så kan man se, även om en del har förfarit under denna långa resa, så kan man ju se, om man nu önskar att se det, att vissa saker har gått i uppfyllelse, om man nu kan säga att tragedier är att gå i uppfyllelse. Men världskriget till exempel, han pratar om Hitler, han pratar om Napoleon. Och det är märkligt, det är märkligt. Och det som är märkligast av allt tycker jag, sen kan man tro eller inte tro, och man kan säga att det inte är bevisat. Och hans sätt att se in i framtiden har ju egentligen varit så påfallande att väldigt många har reagerat. Han pratade om atombomber och kärnvapen och om tidningar som inte fanns på den tiden. En fråga får du ställa till honom på middagen. Hur många tittare har vi i detta program? Tänk, vilken härlig fråga. Nu med tanke på framtiden, vad tänkte du själv att du ville göra med livet när du var kanske 20, 25? Jag vet inte. För det första kan jag säga, då hade jag tagit studenten, gick på universitetet och studerade till statskunskap och proppen i juridik och företagsekonomi. Nästan homogen tråkiga ämnen, med undantag av statskunskapen, som jag fortfarande tycker om, utrikespolitik och annat. Men man gjorde det mycket på den tiden också för att vara sina föräldrar till lags. Mm. De sa: Ingvar, du måste bli någonting, du måste studera. Jajamensan, mamma, sa man. Absolut. Ställer in mig i ledet. Och gjorde det här. Men visionerna, drömmarna skapades nog ganska tidigt i min tillvaro. Redan vid 6-7-årsåldern, när jag lyssnade på Hyland och Gärring och på alla andra. När jag lyssnade på utrikeskommentatorerna Arne Thorén och Björn Alander i USA, Alf Martin i London, Kumlin i Rom, Gustav Svensson i Genève, Carl-Jan Granqvist i Hongkong. Detta intensiva radiolyssnande upptog en stor del av min vardag. Hur lät det? Kan vi inte få liksom lite nostalgi? Jag tror inte att det låter så bra om jag imiterar, men jag har försökt att imitera på den tiden. Ja, jag vet. Och jag vet att Arne Thorén bland annat sa följande: när John F. Kennedy skjuts till döds i Dallas i Texas den 22 november 1963, så säger Thorén så här: jag står där bara 100 meter från det ställe i Dallas i Texas där den amerikanske presidenten sköts till döds. Det är något att tragika presidentens dödsdag sammanfaller med hans sons tvååriga födelsedag. Det är Arne Thorén, tillbaka till Dagens Eko i Stockholm. Så ungefär. Jag är inte riktigt 100. Och det man kan säga där, det är intressant. För sen träffade jag Arne Thorén vid de olympiska spelen i Montreal 1976, då han kommenterade boxning. Så sa jag till honom: var det något av tragik att presidentens dödsdag
sammanföll med hans son, egen sons tvååriga födelsedag. Nej, sa jag så, sa han. För det ökar ju inte tragiken i det hela. Så att, nej, det har varit kul att träffa de här människorna, Torén och Hyland och hela gänget. Tredje gästen har du haft den stora förmånen och vara vän med. Här är han. God afton. Känner ni er välkomna? Vi är glada att vara här igen, verkligen. Katarina Gulledej. Gulledej. Lennart. Men jag blir alldeles rörd. Ja, det blir man. Man blir det. Ja. En institution. En person som skapade väldigt många av de grundvalar som både du och jag och andra idag verkar på. Inom alla områden. Underhållningen och sporten, televisionen och radion, dokumentärer, socialreportage. Ingenting var honom främmande. Och påfallande mycket gjorde han också på ett högkaratigt sätt. Du var ganska järv när du mötte honom första gången. Lite sådär modig och kaxig. Förstår jag? Vet du vilken historia jag menar? Jo, jag tror det. Men jag tror också att tillfälligheterna skapar kommentaren. Och det var så att det här tillfället möjligen inbjöd till det. När jag träffade honom på TV-sporten i Stockholm 1973 eller möjligen 74 för att vikariera där under en för mig evigt lång sommar i detta paradis. Då kom jag upp där och träffar dåvarande chefen som heter Åke Ivarsson. Det är honom jag ska uppsöka. Bankar på hans dörr och så skriker det inifrån rummet. Kom in! Kommer in och sitter och Hyland där. Reser han sig upp och så säger han fel namn. Han säger, bra för dig Oldsbom! Komma hit och lära dig någonting. Du, sa jag, Hyfjäll, det här kan jag redan. Och sen den dagen så kallades jag för Bom. Och Lennart kallade för Hyfjäll utav några i korridorerna. Så Fredrik och jag gjorde en tv-serie sen, Bellfrag, som hette just Bell och Bo, utifrån det. Ja. Och du blev god vän med både Tuss och Hyland? Ja, och oerhört snabbt måste jag säga. För att Lennart, som ju var en ikon och som var på en egen piedestal i detta tv- och radiohus, på goda grunder vill jag säga, han ringde. Jag bodde i tredje hand i en lägenhet på Gärdet i Stockholm där sängen i stort sett kolliderade med köket. Det var så oerhört litet så det gick nästan inte att vända sig där. Då ringde det i telefonen på samma kväll någon gång framåt 9:30. Så hörde jag bara, och det hade nog aldrig ringt i den telefonen kan jag tänka mig. Så hörde jag en röst som säger, är det Bob? Ja, det är så. Du, Tuss har lite mat över, kommer du eller? Så åkte jag dit till Eriksbergsgatan där de bodde då. Kommer dit upp och Tuss och Lennart tar emot och ser det en fin bjudning. Och det här är första kvällen. Och sen hade vi kontakter. Det var en fantastisk människa. Ringde alltid efter program. Gav goda råd. Hade uppfattningar om allting. Och jag älskar ju det utifrån det jag sa tidigare. Att man är aldrig nöjd. Så att, nej. Han var verkligen väldigt bra. Det var tur att Tuss räddade dig från det där rummet. För du hade säkert ingen mikro där, skulle jag tro. Nej, jag tror inte det. Nej, och sen kan man ju säga att han har fått oförtjänt mycket negativ kritik också i efterhand. Jag tycker att vi ska erkänna de stora. Det är ju så här att stora män har ofta många lärjungar omkring sig. Det var Oscar Wilde som har sagt det här. Stora män har lärjungar omkring sig. Men det är nästan alltid Judas som skriver biografin. Så att man ska ha med sig lite grann sånt där. Det, och hylla Lennart, verkligen. Ska vi hylla damen som sitter här? Ja, hon är väl verkligen värd att hyllas? Ja, det är hon. Det är mamma det. Mamma Solveig. Titta vad ni är lika. Ja, det är vi. Nu känns det att hon är närvarande. Ja. Jo. Det gör det. Det gör det. Fantastisk uppväxt under påtagligt fria former. Men också med krav på betyg och uppträdande och så vidare. Med humanism och ett brinnande hjärta för det. För människor gjorde inte skillnad på människor. Vilket är ett drag som jag tycker att vi möjligen alla ska försöka arbeta med. Och
jag vet när man kommer hem från skolan då, förutom det att jag satt och refererade på cykeln fram och tillbaka till skolan där, fotbollsreferat. Hur då? Ja, det var så här att 4 minuter in på den andra halvleken, där är bollen långt ner och så på högerkanten hos Hamrin. Där kommer inlägget, där kommer det in i Staffan Rode till Gren, fram till bollen, hoppar över den, fram till Lidom. Så satt jag och refererade. På cykeln alltså? Ja. Det gick bra på cykeln. Jag hade ingen mikrofon dock, men det gick jättebra. Du vet att, och då ringde granntanterna till mamma och sa: Ingvar är inte klok, han sitter och pratar för sig själv. Och de kanske hade rätt i och för sig. Men när jag kommer hem från skolan, ständiga läxförhör. Kom inte ifrån det. Hon sa: utan bakgrund har du ingen framtid. Och det handlade framförallt om historia, religion, litteratur och humanistiska ämnen i stor utsträckning. Så att jag lärde mig att ganska snabbt och på begränsad tid läsa in ämnena. För då visste jag att klarade jag av det här förhöret snabbt, som var tuffare än de flesta förhör, då kunde jag snabbt springa ut och spela fotboll med grabbarna. Vilket var min högsta önskan och allt jag har varit. Var hon stolt över dig i tv? Inte till att börja med. Nej, absolut inte. Där utdelades inga medaljer, utan hon tyckte det att det här fick väl verka under en övergångsperiod. Så småningom ska det väl bli någonting utav honom. Lite grann så var det nog, tror jag. Men ju längre tiden gick och när väninne till henne kom och sa att det var ett väldigt bra program igår och så vidare, så svängde hon lite och hon var naturligtvis min trona följeslagare på alla sätt under resan, men det svängde lite grann från lite halvnegativt till att bli stolt på slutet, tror jag. Hon dog 98. Tack för middagen. Nu ska du svänga.